Vilken tidning läser hon? Chicago Tribune. Mm. Annonsera där, så kommer hon dyka upp. Joan, sprid ryktet. Har ni hört Madame Lucille Camille har kommit hit? Ända från Indien. Nej, Frankrike! Jag har hört att hon är fantastisk på att... läsa livslinjer och förutspå din framtid med makalös akkuratess. Precis! Och Kate, vi ska förkovra oss i okkultism. Sätt igång, vi måste förbereda. Lucille Camille, ett medium med elegant espi. En doft av orienten mixad med La Belle Paris. En mystiker, en sierska med fjärrskådande blick. Om du söker din sanning, men svaren tiger still. Vänd dig till Lucille Camille. Jag föddes i Calcutta 1836. Fransk burmesisk bakgrund, ja min historia är komplex. Du kände tidigt gåva, ja redan som barn kunde jag spå i händer, rabbla former utan till. Och jag blev Lucille Camille. Med lite list och en bra förklädnad har vi fallet snart i hand. Med lite gift gick en kvinna hädan. Nu ska vittnesmålet lockas fram. Det är dags för seans, kommer gå som en dans. Vi ska skjuta i sank alla tvivel som fanns. Och en mördare får sin dom till sist. Ja, det fixar vi. Ska illusionen vara total? Dags att reparera så vår show blir optimal. Vila i min karaktär, låt andningen vara lugn. Slappna av och låt rollen ta mig dit jag vill. Jag ska bli Lucille Camille. En sista koll i spegeln och sen på med din peruk. Nu hör jag steg i trappan, det är sanningens minut. Oh la la, jag tror jag börjar bli en bönnervös. Allt är satt och planerat. Perfekt repeterat. Och om något skulle fallera så finns jag här intill. Finns här för Lucille Camille. Så låt showen ta fart. Allt är klappat och klart. Att Mr. Blackmore är skyldig står helt uppenbart. På Lucille Camille ska hon med lite list. Ja, det fixar vi med lite.